Så här kan det låta och se ut när datorn blir ett medel för kreativt skapande. Alla som är här har tagit med sin egen dator och samtidigt som högtalarna pumpar ut musik på högsta volym finns det de som försöker tävla i att skapa sin egen musik. Jag vet inte fan hur det ska gå, alltså, men det blir till att höja som fan och på med lurarna, men det lär inte bli lätt faktiskt. Det går säkert bra, det var i alla fall Axel som vann i fjol. Det behövs ju ingen direkt vad ska man säga, musikkunskap, förutom att man liksom satsar på det och har liksom sinne för vad som låter bra. Men man måste vara himla bra på datorer. Nej, nej. Det måste man inte alls vara.